Klockan är 3 på morgonen. Och jag kan typ inte sova för att jag bara såg från mitt sovrumsfönster hur fint det är ute. Det är sån otrolig tystnad. Liksom nu när folk inte är vakna och det enda man hör är naturen och djuren, alla fåglar och sånt. Det där har jag lärt mig är en hornuggla. Är det där ugglan? Nej, kom tillbaka. Jag tänkte precis säga att det som piper så där, som en liten pipleksak, det är en hornuggla. En hornuggleunge har jag fått lära mig. Nej, men det är sån fantastisk känsla att bara vara så här ensam i naturen. Just nu känns det som att jag är typ den enda människan på hela planeten när jag står här. Jag hör inte en enda människa någonstans. Och sån här typ av tystnad har jag aldrig riktigt upplevt förut. I och med att jag har bott i Stockholm. Jag vill bara vara ute typ hela dagarna, hela nätterna. Det blir ju typ inte mörkt nu om kvällarna. Det skimmer lite grann, men det blir aldrig liksom direkt mörkt ute, tycker jag. Och jag har ju aldrig upplevt den här typen av sommaren tidigare i mitt liv. För att jag har ju alltid spenderat mina somrar, ja, men i Stockholm. Kolla, här börjar det komma lite dimma. Så otroligt vackert när dimman lägger sig över sjön och åkern här. Jag ska inte ljuga. Jag är fett trött. Jag kände bara att jag var tvungen att bara få komma ut och titta lite på naturen. Alltså jag älskar att vara ute när inga andra är det. Det är så magisk känsla att få vara så här, ja men typ själv i naturen. Jag måste nog gå in och sova nu. Jag är supertrött. Vilken fantastisk dag vi har idag. Sommarvärmen har äntligen kommit hit. Alltså det här är ju typ första veckan med riktig sommarvärme. Det har ju varit lite varmt så här till och från vissa dagar, men nu är det riktigt varmt. Jag tror det är typ så här 24 grader ute eller någonting. Det är asskönt. Som jag har längtat efter den här solen och värmen. Vad vackert allting är nu under sommaren när allt har blommat ut. Som ni kanske ser så har vi ju klippt gräsmattan, för man ser en ganska tydlig så här ram här, eller vad man ska säga. Så det här är åkern, gränsen ut till åkern. Och det är så fantastiskt att se att det är så mycket olika blommor på den här åkern. Bina trivs superbra här på den här ängen. Jag har precis, som ni såg, vattnat växterna här, eller växterna, odlingarna. Och det har börjat växa så sjukt mycket, det är jättekul att se. Här har vi gullöken. Den har vuxit på sig riktigt ordentligt. Jag har inte vattnat den där bädden, det ska jag göra sen, lite senare ikväll. För jag kom på att det är inte så smart att vattna mitt under dagen när solen lyser. För då torkar ju vattnet bort mycket snabbare. Och vet ni vad? Bebisen har äntligen kommit nu. Melina har fött. Många av er vet nog säkert redan om det eftersom ni förmodligen följer kanske oss båda eller åtminstone mig på Instagram. Lilla Enoch är här nu. Hur gammal är han nu? Är han typ 9 eller 10 dagar gammal tror jag. Han är så himla söt. Åh gud, alltså gud vad jag grät när Melina smsade och skickade bilder på efter att han hade fötts. Han är så himla fin. Åh shit, jag blir nästan tårögd nu. Det är... Oh, bebisen, de är så söta. De är just nu iväg och badar. Jag tror faktiskt jag också ska åka bada, känner jag. Jag åker nog och möter upp dem. Jag kände bara först att jag behövde fixa lite på tomten. Men det är så sjukt varmt idag. Så jag känner mig väldigt sugen på att doppa. Jag tror faktiskt det är det
vi gör. Jag tar med mig Alvin så åker vi och badar lite och åker på lite äventyr. Vilken fis! Filmar du min unge naken? Ja, det ska du, jag censurerar dig såklart. Jag måste censurera dina nipples också för att de är så stora. Jag kan hålla så här. Wow. Jag har inte badat tassarna. Din lilla badkruka alltså. Alltså det är inte så här supervarmt i vattnet. Det har blivit det när man ligger i lite, men det är lite kyligt. Men alltså på riktigt, den här utsikten är helt fantastisk. Jag tycker det är så svårt att få det här fint på kamera. Alltså ingenting slår ju verkligheten. Men det är så fantastiskt fint. Gungdags. Oj, vad hög den var, den där gungan. Det är en väldigt bra barngunga. Eller hur? What? Det här ser ju superläskigt ut. Vi tror på det här med fri lek, så vi kommer på att... Ja, eller hur? Bara släppa en. Nej, gud. Nu sitter du med Bebbe. Precis, han ligger här och sover. Nu. Ja. Ja, vi ska sluta med YouTube. Är det så? Ja, jag hänger på. Ja. Oh my god. Jag skulle behöva köra här. Skulle du kunna hoppa iväg lite? Hej! Gud vad fin den är. Gud, jag vet inte varför sitter den bara där? Ser ut som en bajskorv. Kom igen! Kom igen, alltså snälla. Kom igen. Eller är den skadad? Nej, den hoppade nyss. Kom igen, så, nu. Och så hoppa lite till. Lite till. Bra! Hej då! Jag vet inte varför jag inte vågar ta på den. I den. På den. Det kändes bara läskigt. Och jag håller på att läsa den här Höga kusten-guiden. Okay. Jag har hittat den perfekta upplevelsen för dig. Uh-huh. Det är en byn. Kolla. Kåta byn heter den. Oh my god. Rainbow! Herregud vad fint! Nu blir jag ju lycklig i själ när jag ser det här. Det spöregnade bara för någon minut sedan. Alltså det var strålande sol, vi kom hem, lagade middag. Sen bara kom molnen och det började åska och blixtra, spöregna. Nu någon minut senare är det liksom, det spricker upp här borta. Jag vet inte vad ni ser i kameran. Det spricker upp där. Solen kommer fram. Regnbågen är här. Får jag med den i videon? Jag vet inte, vart hon är med? Alltså du skämtar. Oh my god. Kolla vad fint det här. Alltså what? Vad kul. Jag står verkligen mitt i dimman här. Men nu när jag står här, då ser det inte alls lika dimmigt ut som när man ser liksom rakt fram eller typ rakt bak. Många av er kanske är vana vid sån här typ av natur, men som sagt, jag har ju bott i Stockholm i hela mitt liv. Ja, förutom när jag bodde i London ett tag, men jag har aldrig någonsin sett så här vacker natur. Alltså på riktigt, det är... Jag vet inte ens vad jag ska säga. Jag finner inga ord för hur sjukt vackert det är. Herregud.
ju dimma här också. Shit. Jag älskar hur det liksom lägger sig över ängarna här. Nu har vi hamnat mitt i dimman. Det är dimma exakt överallt. Jag tycker att sån här dimma är så otroligt magisk. Det är någonting magiskt med det. Men samtidigt lite läskigt tycker jag. Jag vet inte om ni har sett skräckfilmen Dimman. Då kommer en dimma över staden så är det ett monster som bor i dimman. Och det är fett creepy. Så det är väl därför det känns lite så här creepy. När det är så dimmigt, för att man har sett så mycket skräckfilmer om just dimma och då blir det så här. Jag satte upp en timelapse och filmade lite med drönaren, det har ni redan sett nu. Men under den tiden, alltså jag höll på i typ kanske 10 minuter. Då blev det så här helt liksom dimmigt, det är häftigt. Hej. Hej Gudi. Skramat. Jag tycker det är så svårt att gå och lägga sig när det är så här fint ute. Jag vill typ vara ute hela natten, men jag har redan varit ute hela natten idag. Jag är supertrött. Men det är ju svårt att sova när det är så fint ute. Nej, det är faktiskt dags för mig att sova nu för att jag är så otroligt trött. Men vi ses igen imorgon. Jag har köpt en sån här regntunna. Så här ser den ut. Jag hade tänkt att bygga ihop den ute, men det började spöregna nu och åskar och blixtrar och då vågar inte jag sitta ute och bygga sånt här. Så att vi får köra det inomhus och så får jag springa ut och ställa ut den här sen, för att ja, det regnar ju som sagt nu och vi behöver samla in regnvatten. Men den här är skitstor ju. Den rymmer 750 liter vatten. Det är mycket regnvatten vi kan samla ihop med den här. Jag har ju gjort min research och försökt hitta liksom den bästa vattentunnan. Och de flesta vattentunnor, de kommer ju som stor plasttunna liksom. Oftast kanske med en liten kran på och sådär. Men det jag läste om de tunnorna är att de håller i typ 2 år max. Sen börjar de gå sönder för att de står ute så himla länge. Och egentligen ska man ju ta in regntunnor under vinterhalvåret så att inte de står och blir blöta och fryser. Och ja, men kylan gör ju så att plasten spricker och går sönder. Så egentligen ska man ju liksom plocka in alla regntunnor under vinterhalvåret. Men såna här stora regntunnor i så här hård plast eller vad man ska kalla det. De är också lite svåra att hålla på och flytta på. Så ska man skära av liksom stuprör och grejer. Men så hittade jag den här. Och det här är en ihopfällbar regntunna. Och den här kan man ställa vart som helst. Man behöver liksom inte ställa den under ett stuprör. Jag hade tänkt att ställa den här vid frilandet. För att slangen räcker ju som sagt inte dit, som ni har sett på tidigare klipp. Man måste liksom ta vattenslangen, fylla på en kanna, gå och vattna, sen fylla på igen, gå och vattna, fylla på igen. Och det tar så enormt mycket tid. Och dessutom vill vi ju spara in pengar på vattnet och använda regnvatten så mycket som det går. Shit, vad stor den var. Den är ju typ där lika stor som mig. What? Damn. Kanske är lite för stor den här. Ändå.
Den är ju inte så här supersnygg. Alltså det är ju bra att den är grön, för det matchar lite bättre in med naturen, men det ser ju väldigt kul ut när det bara står en stor grön sak här. Men nu är den på plats i alla fall. 750 liter vatten kommer den rymma. Om man nu ens kommer lyckas samla på sig så här mycket. Men här uppe hamnar då vattnet, så det glider ner här. Det här är en liten, vad säger man? Rensare? Gud, nu kommer jag inte ihåg vad det heter. Men ifall det kommer någon löv och smuts och sånt, så stannar det här och det åker inte ner i vattnet. Sen så, om den är fylld tillräckligt, så kan man öppna upp här. Då öppnar man upp och så stoppar man ner vattenkannan här och fyller på uppifrån, om man nu har så mycket vatten. Här på den här sidan sitter en liten ventil, så om det är så att det blir alldeles för mycket vatten här, så öppnar man upp den här. Nu har jag skruvat på den så himla hårt. Då öppnar man upp den här, så får det liksom resterande vatten rinna ut om den blir full, det vill säga. Men jag har svårt att se att hela den här skulle kunna bli full någon gång. Det måste regna riktigt mycket och vi typ inte använder vattnet till någonting. Och här nere har vi en liten kran. Så här kan man koppla på en vattenslang om man skulle vilja det. Och stå och vattna. Mycket, mycket bättre än att dra vattenslangen därifrån och sen fylla på en för en och gå fram och tillbaka. Så här kan man koppla på en vattenslang. Jag kommer länka den här nere i beskrivningen för er som är sugna på att kanske köpa en likadan. Men som sagt, jag kommer att testa den ett tag. Sen kommer jag återkomma om typ kanske efter sommaren och se om jag kan rekommendera det här eller inte. Det är fantastiskt hur mycket det växer här inne. Det är så himla fint. Wow. Och jag har lagt gräsklipp här i botten på alla växter och sånt. För det är bra näring till jorden. De här djungelgurkorna ser ju dock inte så här jätteglada ut. Jag vet inte om det kommer bli några djungelgurkor på de här. Vi får se. Som ni kan se så är det en hel del ogräs i de här pallkragarna. Vi hämtade ju liksom jord. Ja, ni har ju väl sett det. Hämtade jord från tomten och blandade ut med lite köpt jord och sådär. Och då, ja, obviously så finns det ju frön i. Men här tycker jag är svårt. För här har Melina planterat lite sallad. Och samma sak här. Sallad, hur man nu säger. Men jag har ingen aning om vilka av de här som är själva salladen och vilka som är ogräs. Så jag vet liksom inte vilka jag ska ta bort. Här borta kan jag ju börja rensa lite, men här är lite svårt. Jag vet liksom inte vilket som är vilket. Kolla här, börjar det komma lite paprikor. Häftigt. Blixten var precis här! Jag måste in! Kom Albin! Shit, jag blev så jäkla rädd! Gud, tänk om man blir träffad av blixten, det är inte bra. Mina rabarber är kvar. Jag får hämta dem. Damn! Shit! Rabarberna är räddade. Herregud vad mycket rabarber. Jag tror att det här är sista gången jag plockar rabarber. Jag har redan plockat, hackat och fryst in totalt 12 kilo rabarber. Så att det här får nog bli sista lasset tror jag. Hörru du din lilla gräsätare. Du bara ska ställa dig och käka gräs hela tiden. Det är där, alltså. Ja, verkligen. Oj vad du tuggar. Nu ska vi sätta upp tält. Ni ser inte ens. Vart är du? Du stod bakom mig. Moa, hur länge har du haft det här tältet? Jag vet inte, en månad. Ja. Hon har ändå inte liksom testat det, så nu är det dags. Men jag har inte varit iväg på något äventyr heller. Nej. Så nu ska vi bara sätta upp det på tomten här, så ska jag testtälta med Alvin. Mm. Kanske inte idag, men någon annan dag.
Shit, vad det är varmt här inne redan. Ja. Hej, kom. Kom. Så här kan det bli när vi tältar, älskling. Och så här blir det när vi tältar. Mysigt. Här får ju vi bra med plats. Eller hur? Alltså det här var ju världens bästa tält. Det är jättefint ju. Och du kan nog spänna ut med stormlinorna så får du lite mer utspänt också. Ja. Men det här blir asbra. Det var ju asenkelt att sätta upp ändå. Ja, det var det faktiskt. Vad mysigt det här tältet var. Jag hade bara tänkt lite snabbt att svara på en fråga. För det är många av er som vill ha uppdatering på hur det är att bo så här som vi gör i kollektiv. Att jag som singelperson bor tillsammans med mina vänner som har två barn. Nu har ju som sagt Enoch kommit, som deras son heter. Och det är ju väldigt speciellt att bo tillsammans med någon annans barn. Jag tycker att det går sjukt bra just nu. Nu har jag ju liksom vant mig vid att bo med barn. Men ja, alltså den första perioden var ganska jobbig. Och jag blir så irriterad av kommentarerna jag fick. För att jag har ju delat med mig av, liksom väldigt öppet om hur det är för mig som singelperson att bo tillsammans med mina vänner och deras barn. Och i början var det väldigt jobbigt och då pratade jag ju om det. Jag tyckte det var asjobbigt i början med allt skrik och gråt och ja, barn blir ju ledsna och arga ibland. Det är väl typ det barn är. De blir ledsna och arga, skriker och gråter och glada och liksom det är en karusell, berg-dalbana upp och ner hela tiden. Jag vill ju dela med mig av det här så mycket som jag kan. För jag menar, hur vanligt är det att man i Sverige bor som ensam person tillsammans med sina vänner och deras barn? Det är ju inte många som bor så, och därför vill jag också dela med mig av liksom mina tankar och känslor om hur det är att bo med en familj och deras barn. Men ja, i början var det väldigt jobbigt för mig, för ni måste ju förstå också att jag har gått från ett liv i ensamhet. Okej, det lät ju fett deppigt. Men jag har ju bott ensam i flera års tid, och det har ju bara varit jag och Alvin. Att gå från det till att flytta ihop dels med andra människor, men också tillsammans med barn, det är en väldigt stor förändring. Och det är väldigt mycket som blir annorlunda. Även fast jag hade ju såklart varit beredd på att obviously bor man med barn så blir det mycket skrik och gråt och även skratt och liksom glädje och sånt också såklart. Men det är en sak att liksom tänka sig det och sen så en sak att sen få uppleva det. Det blir en helt annan typ av känsla och ett helt annat sätt att hantera det. Alltså första typ två månaderna skulle jag väl säga var ganska jobbiga. Nu har jag kommit in i den här perioden. Nu är jag ju van vid att bo med barn. Så att nu tycker jag det går hur bra som helst. Och jag känner så här. Jag vill inte bo på ett annat sätt. Just nu i alla fall. Sen så i framtiden såklart vill jag ju kanske träffa en egen person. Och kanske själv starta familj och sådär. Och då vill man nog kanske inte bo sådär två familjer tätt in på varandra. Men just nu, alltså jag känner bara, jag trivs så himla bra. Och jag tycker det är så häftigt att få vara med och se Osiris växa upp. Och speciellt nu med min lillkillen Enoch. Jag tycker det är så häftigt att få möjligheten att bo så här med en barnfamilj. För jag menar, det är inte många som gör det. Jag har fått lära mig så himla mycket. Jag har fått se verkligen in i det minsta detalj hur det är att ha barn också. Det är mycket på sociala medier, man ser det fina och det bra med det. Och liksom innan jag flyttade ihop med dem så har jag också tänkt så här bara, ja men absolut, det är skitjobbigt att ha barn. Det är dålig sömn och det är bråk och skrik och sådär. Men man inser inte hur jobbigt det faktiskt kan vara förrän man liksom är mitt i det. Och jag har ju sett på Solomon och Lina liksom hur mycket de har fått offra genom att ha barn. Och liksom hur deras vardag är helt annorlunda mot min vardag. De kan inte bara, okej, nu tar vi bilen och sticker härifrån och åker på äventyr. De är dock väldigt bra på att vara spontana trots att de har barn. Vilket jag alltså ser upp väldigt mycket till. Men det är inte riktigt samma liksom, vad ska man säga, frihet eller spontanitet man kan ha. När man har barn, obviously. Det var en tuff start i början att vänja sig vid nya ljud. Och jag är en sån person som är otroligt känslig för ljud. Alltså höga ljud. Jag kan inte ens lyssna på hög musik. För att jag vet inte, jag är bara jättekänslig för höga ljud. Men nu har man vant sig. Och nu tycker jag det är bara helt underbart att få bo med en barnfamilj. Och liksom få se livet från barnfamiljsperspektiv, eller vad man ska säga. Och jag älskar ju Solomon och Melina och Siris och lilla Enoch. Och de har ju liksom blivit en del av
min familj kan man ju säga. En annan typ av familjkänsla liksom. Det är väldigt kul att ni är intresserade av att veta hur det går med allting. Och jag tänker inte sitta här och ljuga och säga att det är en dans på rosor, för det är det inte. Vissa dagar är såklart jobbigare än andra, men jag trivs jättebra med att bo så här. Och som sagt, Solomon och Melina, de är några av mina bästa vänner. Och jag känner mig bara så lyckligt lottad som har fått möjligheten att bo tillsammans med dem och deras familj. Dags för kvällspromenaden, och återigen idag är det dimma ute. Amazing, vad tycker du om dimman? Det är så skräckfilms dimma, men det luktar hur gott som helst. Ja, men... Vem har kört här då? Ja. Här är någon granne som kör över vår åker och plöjer ner allting. Kom Alvin. Lämna sina spår i varje fall. Ja, det gör det. Alltså kolla, vad amazing! Ah, det är så fint. Vi skulle inte se en björn om den bara gick här framför. Nej, jag vet, det är så dimmigt. Man skulle bara typ, om den kommer springande så skulle man bara se någonting svart komma. Alltså då hade jag skitit på mig. De såg ju en björn i för bara någon dag sedan. Men vi såg ju nog björnspillning. Ja. På vägen till paradiset. Just det, gjorde vi. Kom Alvin. Vädret idag har varit så, vad ska man säga, schizofrent. Jag vet inte hur man ska beskriva det. Det har varit strålande sol och varmt. Sen så helt plötsligt bara slår om. Det blir åska, blixtrar, spöregn. Sen kommer solen fram igen och bara, det blir varmt och härligt. Och så kommer regn och så bara fram och tillbaka hela dagen. Och nu är det liksom, ja, nu är solen i moln, men det lyser fortfarande. Och sen så antar jag att det blir så här med dimman, eftersom det har varit varmt och så har regnat hela dagen liksom. Nästan hela dagen till och från. Nu känns det som att gå i en ångbastu. Faktiskt, förutom värmen då, men... Kolla, dimman över sjön också. Shit, man ser ju inte ens, man ser ju knappt ens åkern. Eller ängen, eller vad man ska säga. Att det kan vara så här vackert, jag förstår inte hur det ens är möjligt. Jag ska kolla regntunnan om det har blivit någon vatten. Okej, det var inte mycket. Men, ja, lite grann i alla fall. Det är ju bra. Ta ett tag innan den ens fylls en bit. Ja. Det behöver regna mycket och det vill vi inte heller. Nej, ja, både och. Det är bra för odlingarna, men... Alvini... Ja, efterhand rinner den här gången. Oj, nu bruk... Det där är rabarberblad. Just det, glömde jag berätta. Istället för att slänga rabarberbladen direkt i komposten så har jag lagt ut dem så här som en gång mellan. Jag skulle egentligen ha träflis här, men... Jag har inte hittat någon återförsäljare. Så därför har jag gjort så här för tillfället. Alvin! Hörru! Oj vad han springer. Alltså shit, man ser ju typ inte ens utsikten där borta. Det är så dimmigt. Du. Au! Spring allt in. Men gud, du har ju slem på ögat. Ditt slem flög rakt in i munnen. Skramat! Klar. Klockan har blivit mycket nu. Klockan är 2. Det är därför jag pratar lite tyst och de andra ligger och sover. Men ja, totalt 3 påsar och 2 stycken matlådor. Mina ziplock bags, de tog slut, så därför var jag tvungen att använda
gamla matlådor istället. De här använder jag typ aldrig ändå, för jag använder allt i glas just nu. Jag har vägt dem här, så nu har vi totalt 18 kilo rabarber. Hur sjukt inte det? 18 kilo. Det är mycket rabarber. Och det finns fortfarande massa rabarber kvar på själva plantan. Men jag tror att det här är sista skörden jag gör. För att dels så känner jag orkar typ inte skära mer rabarber. Jag har skurit 18 kilo rabarber. Och så läste jag också att det kan vara bra om man lämnar kvar några skälkar på rabarberplantan. Att liksom vissna, förmultna, bli till ny jord och så vidare. Så nu måste jag smita ut och lägga de här i frysboxen i gäststugan. För att vi har inte plats i vår frys som vi har här inne. Så vi har två extra frysar i gäststugan som vi kommer använda till att frysa in. Ja, men typ bär, rabarber, svamp och sånt som vi odlar, typ. Nu ligger alla 18 kilo rabarber här i. Nice.